du redan ätit, Johnny? Nej. Jag tänkte att jag skulle dricka med mätt idag. Johnny, ska du följa med nästa helg så seglar vi upp båtjäveln från Torekov. Jag spelar här på helgerna, vet du. Ja, det var ju synd. Ja, det är ju speciellt synd med tanke på de recensioner man fick. Alltså, jag har inte läst något. Inte? Nej. Ingen annan heller? Nej. Ingenting. Cecilia då? Nej. Robin? Nej. Nej. För er som är kulturintresserade så kan jag ju berätta att föreställningen är nedlagd. Vi spelade sista i kväll. Ja, vad synd. Tycker du det? Ja, hur kan man bli recensent och sitta och tycka hela dagen och aldrig göra någonting själv? Vad gör du då? Ja, jag är bara tyckandet som hobby. Du, ta och lägg ner det där jävla flinet, annars så trär jag fittan över huvudet på dig, kärringjävel. Ta det lugnt nu, Johnny Boy. Jag är inte någons Johnny Boy-klass. Jag har aldrig varit, jag kommer aldrig att bli. Vill vi ha en sån hyresgäst, Claes? Han menar inget. Astrid, du behöver ju en större lägenhet. Vill du ha den? Lägg ner nu, mamma. Fru Fitta, vet du om att Claes skickar bulvaner till dina vernissager för att köpa upp dina fula tavlor? Nej, nej, nej. Eftersom ingen annan vill ha dem. Nej, nej, nej. Så inte fru Fitta ska bli ledsen. Ska du med, Robin? Mm.